Hej, mitt namn är Pelle Lindberg. Jag ska idag visa 7 stycken splitsar utav Polyrope sortiment. Den första linan är en treslagen polyester superiorlina som är ypplig till förtöjningslina. Nästa är en multiplate, en 8-flätad lina, och den är ypplig till ankarlina för den är kinkfri. Nästa är en dubbelflätad polybraid 16 och den splitsas även då, den polybraid 24 splitsas exakt likadant som 16. Nästa är en polybraid 32 med en treslagen innerkärna och den är lite mer speciell. Det kommer ni se på beskrivningen. Sen går vi till racing. Då är det en Dynex 75a som är en extrem lina, en 100% Dyneema kärna som är polyuretan coatad. Nästa är en Dynemic 3003. Det är alltså en lina som är, det är 100% Dyneema fiber i kärnan. Sen har den en mellanstrumpa och ett polyesterhölje. 3003 har en rundflätad ytterhölje. 2002 har ett kryssflätat ytterhölje, men annars är konstruktionen likadan. Sen den sista splitsen, det är den rund splitsen, en ändlös sak. Där man har till rullmaster och en del storskotssystem. Och det gör man oftast i polybraid 16. Så nu kör vi. Vi ska göra en splits, treslagen lina, en polyrope.